Ja men hallå och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal och idag spelar vi Adoption Story här i Roblox. Det går alltså ut på att vi som barn ska bli adopterade av två stycken av vuxna föräldrar. Så då har vi alltså anlett nu till Adoptionscentret här och... Ö, okej, vänta, varför har vi ett här? Varför har vi ett basebollträ på ett Adversionscenter Okej, okay, så ditt namn är Hazel och du är den som tar hand om oss här alltså. Okej, okay, så det är du som jobbar här alltså. Okej, okay, så föräldrar ska komma idag alltså och ta med oss till deras hem alltså. Okej, okay, så vi ska sitta ner på stolarna här tills föräldrarna kommer. Okej, okay, det kan jag definitivt göra för att jag är väldigt exalterad på att ta mig härifrån och få en familj. Okej, okay, så det där är alltså vår mamma och pappa eller eh, ifall att vi blir adopterade av dem så att säga. Okej, så alltså, de vill adoptera nio barn alltså. Alltså det där är ju så sjukt många barn i alla fall som nu ska adoptera. Hela nio barn! Och de är miljonärer! Va? Okej, okay, så vi ska få allting som vi vill alltså ifall att vi blir adopterade av dem. Och jag hoppas verkligen att jag blir adopterad här alltså. Okej okay, vänta, ska vi få välja vem vi vill rösta ut? Okej, okay, vi kommer ju inte rösta på mig i alla fall, det är klart. Vi röstar på, vi röstar på Emma! Låt oss rösta på Emma. Ah, vi ska packa våra väskor och sånt, okej, okay, ja det är ju, okej okay, så ja. Så då packar vi alla våra leksaker och sen tycker vi var bra att ha liksom med och sånt. Då plackar vi med våran babysflaska där. Vi packar med vårt, jag vet inte vad det är, instrument kanske. Är det någonting vi har glömt hörni? Är det någonting vi har glömt? För jag vill verkligen inte att typ glömma någon av mina så här, favoritleksaker. Jag tror nämligen att jag har tagit med allting. Vi kan kolla här om vi har spridit ut, ut, ut någonting här. Har vi spridit ut någonting här uppe eller? Kan vi klättra upp här? Nej, det har vi inte gjort. FRIHET, FRIHET! Åh oh, nej, Hazel är ledsen, ja ah, ah, okej, okay, så hon kommer sakna oss. Ah, alltså Hazel, vi kommer sakna dig också. Men ser ni på den här bussen, eller det är en tvåvåningsbuss och den är ju så sjukt nice också, så jag menar visst, de är ju miljonärer och sånt. Här har de olika såhär TV-kanaler, de har Netflix, de har YouTube, de har massa andra saker också och ja de har typ allting som vi kan tänka oss tror ja. Välkommen till ett nytt hem, tack så mycket pappa, tack så hemskt mycket! Oh, det har varit upp en skattjakt alltså för att vi ska liksom få utforska det här huset och jag måste då säga att det här huset är så sjukt stort alltså. 10 stycken godisklubbor har de placerat ute, ute i huset alltså, okej okay, så. Eh, ja, okej okay, precis, så vi ska hitta 10 stycken godisklubbor, okej okay, då kan vi Ja, ah, det här är ju inget bra gömställe ju. Det är ju jättedåliga gömställen, det här är ju bara på backe. Vänta, finns det där? Här har vi en till, okej, okay, sådär. Här har vi också en. Ah, okej, okay, vi kan bara gå på dem, det underlättar ju saken. Och där har vi sista klubben också. Åh oh, hörni, vi är så sjukt små här också Ser ni på handfatet här? Antingen så är det vi som är små eller så är det handfatet här som är jättestort. Oh, vad vill vi ha till middag nu? Vi får välja mellan hamburgare, varmkorv och äcklig macka med typ någon tentakel på eller pizza. Jag tar, jag tar varmkorv tar jag. Yes, det blir varmkorv hörner, det blir varmkorv Den vann omröstningen alltså, så det betyder att jag antar att majoriteten här vill ha varmkorv så ah, nu är varmkorvarna här alltså, okej, okay, och här har vi en varmkorv nom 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 nom, nom, nom. okej okay, vi åt upp det, det där tog så sjukt snabbt oh, vad hände? Uh, okej, okay, strömmen försvann eh, uh, åh oh, nej okej okay, vänta okej okay, okay, vänta, vad händer nu? Breaking news live om 25 sekunder wow, vänta, vad är det som ska hända? Jag är nervös, säg inte att jorden ska gå under, säg inte att jorden ska gå under. Okej, okay, så låt oss ta en plats här nu och se på Breaking News tillsammans här. Okej, okay, jag är nervös alltså, jag är nervös. Kidnappare är alltså på rymmen? Okej okay, då, det ser riktigt läskigt ut alltså. Åh oh, nej vänta, varför står du i vägen för TVn? Alltså? Okej, okay, så det är alltså kidnappare på rymmen här alltså och ja, uh, du gör också väldigt rädd alltså, jag är också väldigt rädd. Vi kanske borde, ja, uh, det är kanske därför vi har såna här, där, uh, vet det, Baseballträn för att kunna se skydda oss, men jag vet inte varför vi hade det från början heller. <går> Okej, okay, så nu är det läggdags alltså! paxar den här stora sängen, Paxar den stora sängen! Okej, okay, så vi fick alltså sova med våra föräldrar i deras rum, så det blev riktigt nice, jag tror väl, ja men för att vi ska känna oss tryggare liksom och att det bara ska vara säkrare för att det är ju som sagt kidnappare på rymmen och kan vi se något här ute? Det verkar vara ganska stilla där ute just nu i alla fall så det gläder mig. Ja, oh, hon hörde ett det knakande läte alltså okej okay, så det är kanske bara pappa som liksom går till badrummet vem vet, vem vet? Wow vänta, wow okej det är ju den VA? Åh oh, nej, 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 åh oh, nej det brinner ju från det också <laughs> det brinner från det. alltså har någon en brandsläckare eller hallå? Åh oh, nej jag har ingen bra känsla av det här. jag har ingen bra känsla av det här vi behöver nu springa okej, okay. uh, vänta varsågod åh där är han, där är han, jag trodde han försvann men han är precis bak, jag... Aha okej okay. Där sprang han in i mig, vi förlorade lite livet. Ah, spring! Okej, okay, vi fintar honom, och sådär, sådär. Så taktiken som vi har och som jag tycker att vi ska köra med, det är bara liksom att springa runt här. Åh oh, nej, vänta, vi är bara tre personer kvar! Okej, okay, det är inte bra alls alltså. Okej, okay, vi springer såhär, sådär, och så springer vi bak sängen här och tittar på honom. Och så springer vi till vänster här när han kommer där. Ah, kan han sluta att jaga oss någon Sådär, oh, okej okay, vänta, försvann han? Uh, vi är inte okej okay, alltså, vi är inte okej okay. men tacka så frågar alltså, fråga, alltså. tacka så alltså, frågar. Uh, det var ett stort monster som brann, det lyser rött från honom och allting och han var här inne och jagade oss. Ja, en av kidnapparna var det från nyheterna igår var det väl. Okej, okay, så han verkar ta det ganska så lätt sånt. Jag tror inte att typ att han tror på oss nämligen. Uh, kan vi gå ut här? Det kan vi inte göra. Åh oh, nej, vi är fast här inne. Ah yes, lite roligt här nu alltså. Så nu tog våra föräldrar oss till park. Här och, och det kan behövas liksom för igår kväll liksom för att eh, jag är inte så sugen på att vara i huset faktiskt nämligen Okej, okay, så nu kan vi leka i parken här, ska vi, oh den där duschkana ser bra ut, kan vi typ hoppa upp här gena lite grann? Ah, kan vi hoppa upp här? Ah, okej, okay, det ser ut som att vi bara ska gå så här. då går vi sådär upp för trappan Sådär också, åker vi ner! Wow! <laughs> Oj, den där var ju livsfarlig, vi landade rakt på ansiktet Ah, oh, det är en clown där, okej! Okay. Vill vi ha en miljon robux? Ja, jag vill ha en miljon robux men jag vet inte riktigt om jag vill ta emot det från en främling liksom. Ja, ah, din pappa äger Roblox alltså okej, okay, så det är därför du är säger, typ jätterik och vill ge oss en miljon robux för ingen anledning. Alltså det här är lite misstänksamt hörnet. det här är lite misstänksamt. Okej, okay, men vi följer efter dem så får vi se då. Uh, okej, okay, vänta, vart tar du oss? Är det här nere vi ska hoppa alltså? Ja, oh, nej, okej okay, då hoppar vi det här antar jag. Han fångade oss, åh oh, nej, det är han, är han typ den där kidnapparen för nyheterna kanske? Väntade du är ju Hazel från adoptionscentret, va? Vänta, varför har du lockat ner oss hit för? Ja, ah, du ville inte att vi skulle lämna dig alltså, men alltså det förklarar fortfarande inte varför du, <laughs> varför du har typ spärrat in oss i ett fängelse ner i typ en grotta. Hoppa för att ta oss ut alltså, okej okay, så vi ska hoppa här alltså, eller? Ska hoppa här? Åh, okej, åh nej, det kommer, åh oh, clowner kommer, ah okej, okay, så då slår vi clownen alltså tror jag. Okej okay, så det är en klang kvar alltså, då gör vi så här så där yes! Så där fick vi dem Yes okej okay, så vi kan fly nu tror jag, vi kan fly så det kom upp såna här stenar här. Åh Okej okay, där Hayesl, vi springer härifrån. så hej, hej då nu drar jag härifrån. Hej då. Åh oh, nej det är två stycken vägar och vi måste välja en. Säg inte att det här är såna här som en dör men eh, okej okay, vi chansar väl bara typ på höger antar jag. Ah Och såklart så kommer det upp en obbe här såklart. Alltså, det är ju det i de flesta storiespel i Roblox alltså men inte kanske Kanske att de rör sig upp på det det är kanske inte så vanligt. så där det, alltså. det här går ju som smorta. så det här går ju som smort. Och då hoppar vi så där sådär, sådär, sådär. Ah, Okej, okay, vi vill inte ramla ner i laven. för då blir det hett så alltså. då blir det verkligen hett. Okej, okay, nu väntar vi lite sekund. och där hoppar vi, så där Okej, okay, så nu tar vi oss upp på taket verkligen och men Åh oh, nej vänta, varför har Hazel blivit där stor alltså? Är hon besatt av någon annan demon alltså, Det här är vår sista chans att lyda alltså. Det här är vår sista chans, men alltså jag vill fortfarande inte åka med dig hem, så alltså jag har redan fått två föräldrar, så alltså jag har redan fått två föräldrar, åh oh, nej bossliv står det där uppe, så vid det här är alltså en bossfight åh oh, nej, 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 nej okej, okay, så det regnar lava från eh, luften, och okay, eh, ska vi hoppa upp här eller ska vi stå här Okej, okay, det är nog bra att vi står här uppe, det kommer lava här på backen. Ja, nu kan vi slå en alltså, okej, okay, nice, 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 det är bara att slå en nu alltså för fullt. Okej, okay, så nu kommer den här upp igen alltså, oh, och där måste vi hoppa att vi tappade lite liv där, det var inte bra, det var inte bra. Ah, spring! Alltså lavan är så nära att följa efter oss okej, okay, då hoppar vi upp på den här närmsta här. Jag tycker det är bra så att vi har extremt nära sen att börja slå henne. Där, nu börjar vi slå henne igen på knäskålen slår vi på henne ser jag. Vi slår henne på knäskålen alltså och sådär och nu springer vi tillbaka för nu känns det som att det kommer börja regna lava. Okej okay, vänta, kan vi hoppa upp på kanten härifrån? Okej, okay, nu kommer det lava här. Åh oh, nej, vi står jättelångt bort ifrån henne. Det är ju inte bra. Åh oh, vänta, vi kanske kommer lyckas besegra henne nu, nu tror jag. Vi kanske kommer lyckas besegra henne. Ah, det är så nära att hon dör alltså. Åh oh, där, Yes vi klarar det tror jag. Okej okay, så vi vinner sig hon. Ja det är ju väldigt klart det. Vi har vunnit alltså. Vi har vunnit. Du är besegrad Hazel. Du är besegrad. Okej, okay, så du var ensam utan oss, alltså typ när vi lämnade antar jag, så började du att känna dig ensam alltså. Ja, du måste alltså liksom såhär, alltså ta det vidare i livet, alltså såhär, utforska nya saker, alltså kanske få mer barn liksom i, i såhär adoptionscentret, så, då, men då kanske du inte liksom är ensam längre. Okej, okay, så ge oss ett val, välja henne eller våra adoptionsföräldrar, så jag gör nog faktiskt så här, stanna med Hazel eller gå tillbaka till föräldrarna, jag Ja, jag, alltså, jag måste ändå ta och gå tillbaka till föräldrarna för att jag kan ju inte något annat liksom än att göra det för att Hazel där var ju riktigt, riktigt, riktigt galen i alla fall. Och där är föräldrarna också, ja ah, okej, okay, de verkar verkligen ledsna alltså, de har saknat oss. Åh oh, yes, nu är vi tillbaka här och mamman blir så glad alltså. Och där ser vi, åh, oh, åh, oh, vänta okej, okay, där ser vi Hazel titta ut genom fönstret, eller titta in i fönstret kanske man ska säga. Det där var lite creepy faktiskt, det var lite creepy. Men så, jag att, oh, så är det i alla fall inte att avsluta dagens video här här idag från Adoption Story, så om ni gillade videon vill se mer liknande videos, här på kanalen så är det bara att kommentera, prenumerera, lämna en like och allt sånt så säger vi hejdå!